rifle and loot. Drink up, me hearties, yo-ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo-ho. Yo-ho, yo-ho, a pirate's life. Come on, we are there. Did it go? Oh. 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 Du nördst han från döden nu? Det är sant. Mother of God. Vi språngt allt i luften. Jag tänkte på... Ja, jag tänker på. Okej. Jag så fortsätt då. Åh, kan det hänt? Det finns någon tjej vid kysten. Det är klart då. Allt det här bara kröjste nu aldrig. Den har gett vid kysten. Sen nu så... Så Jag är ger inte någon mätare, vad är det snart då? Ja, så. Kan jag göra så? What the hell? Vad har jag känner mig alltså? What the hell? Jag ser mig mer! Jag tror akkurat... Jag tar golden, come on! On the chisten, okay? Det är bara väck från smörjelsen. Allt som är där. Kom sova nu! What the heck? Oh. Åh, det blev jag ja. Ja, det är... bara pullar. Jag ska kunna hålla väck. Get behind me, doctor! Oh! Hey! Jag har ett level! Vad är det som är framme? Jag har ett level! Da-da-da-da! Är det där som ständigt äcklådja med? Är det ett lödja det? Alltid. Next level. Jag är helt att... Nej, jag missade ett window så. För första. Är Myra prostituting? Nej! Vad hände jag? Jag köper ur det. Teleporting What the hell? people. What? What is this? Ja, han är här nere. Oh, Ja, han dör ju så 2 månader. Why not? Aha. Okay, Wait! Take winner orbs, bastard! Ow! What? Take winner orbs! Fighters keepers, bro. Rightfully mine av det alltså. Jag bara... Alltså kan det heta vi såhär sugarcane? Mutatera det sugarcane jag menar. Jag kommer inte kunna connect med det här. För like bone meal har jag Ja. Okej, tid kom det grej. Det är sant. Ja, löj. Utan det kok. Skicka er tid? Ja, är den där ting som lägger sant? Är hon vad kan vi dräpa ting? Ja, massor sånt. Okej. Men då tycker jag Project X nu. Just FYI. Au, där ska jag dig. Gärna! Wanna know? Get to the tent. I just have to wait. Hej. Au! Jag actually var bröd på änden av den. Eller? Måste alla för dig. Okej, redstone. Gunpowder. Okej, ja men är för Project X nu. Project X. Vad är det alltid hållt i? Vad kan jag? What? Oh, what? Caviar. Kan jag det? Kan jag det? If you can read it. Smart up at the smart prairie. What?
What? Hon hickar efter mig. Bogen hickar efter mig. En chat? Hva fikk du til bøkene fra? Jag tror inte läsa att jag tror inte läsa. Hur ska det? Ja, du ska klara svör på er, eller? Jag har men jag köper en tull. Ja, till kostar level det kostar. Oh. Shit, son. Kom Ja, her. grund till vi kan köra efter som inte böcker upp dem. Det kostar mer till böcker upp dem, så det är spets, ja. Du kan spetsa efter om krära sen. Som är... Jeg kan nýggju. Nutje, ja, det tog mig freaking experience. Ta teir. Nu kan du droppa allt. Quit What the hell was that? Kom in, cheeky bugger. Ja, ja, det är för ett lätt jag. No, if I'm going to fix it this day, isn't it? Är slava i tickon. I sista bästa. Oh yeah. Du sank alltså Mexico. Ja, jag har fått din experience. Esbern vill du ha experience från? Oh! Kan jag igen? Too late. Damn it. Ja, så tänk på med. Oj, kan ni få attention efter? Det är min ting. Okej, jag kan få alla mäter som du kör från mig. Jag kör för det. Och svöret jag där. Det är då Hej, titt. Ja, jag säger först min att du kör tickon sista bästa så är promoted tickon till gott. God. Ha? Är det bättre? Det går Det knappt. var det Nej, jag bara promoted tickon till gott. Ja, men effektbombers. Och jag kan det så gott. Jag vet inte, jag promoted tickon till gott. Det är inte klart. Ja, vi tar klar. Esbern. Yeah! Woo! Yeah. Yay! Yeah. Good! Yay! Vi får en verkligen på toina. Skut. What? Jag går på en ett. Jag har näkret. För jag titta tog till dig. Jag går via sista. Jag tror inte kanske det. Men jag Så äntligen fick lov 4 sträv. allt att göra Simon. Mm. Allt att göra en. Au! Nej, jag är lund. Fett. What the hell? What? Bänkar. Penka. Chicken nugget. Woo! Jag vet inte brukat det, men okej. Det vet jag helt inte. I take it! Okej, nu får jag en chatta mot godsvör. Ska jag göra en lust enchanting table till så att det kostar mindre? Kui? Come on! Så Vet lite. inte. Vi kastar det minne. Ja, men så Ja, får tror jag att det blir bättre hvis jag böcker upp om ja. Aha. Det tror jag att böckarna går ner i. Tack. experience. Akadich! No, så blir det bara. Skillet, Enchanta för att min level. Yay, så är 6 level. Who's the like level there too, Simon? Ja? Och det är också stud pocket. Som är sant. Yeah, Simon, who's the like level there too? Nu är jag noll i hej tjej. Oh, okay. Jag har 6. Simon, det är också stud Ah, come on! I got something in my front pocket for you. Crap. Du kör en super secret Nu vill jag chatlar ha om 6 till som rum level. nu. Och nu är det knappt lite. There you go Ja, then. ja, du kan spela jag kan Sverige av och ja. Yeah, what the hell? Här! Golden sword, sharpness 1. Ja, sharpness 2. Oh, damn it. Oh, men det är ma. Lys mot. No. Ja, så lyssna på första Det är inte Oblivion.
Ja, ta lyssnar man inte efter det, ja. Men minnen är om Oblivion. Right? Skyrim 4. Nej, Oblivion. Skyrim 4, precis det. Det står inte Oblivion! Det är shit där. Skyrim 4. Skyrim 4. Ja, men riktigt skilliga det du säger. Det är Elder Scroll, det är inte? Skyrim 4. Det är på 4. Det kan du ge det här? Nej, jag är inte betjust i Jacob och så gravel. Ja. Gravel! Passar, vi skulle ta Flint Venture för att kunna göra pula. Hur ska jag släppa in att det? Vi skulle göra Joorney. A torn. Ja, du vet det cool like. Här. Tu vid det par. That's just how we roll. Cast 2 jammers into gravel. Captain. Tack. Ja, du ska inte... Således ax. Katter hämtar. Kan det? Katter hämtar. Du pitch just gravel tour. Esbern, du ska snöa sin tur. Kat. Av... pengar! Gold, hade han mycket pengar. Oj. Gold nuggets. Du så ser det ut. Så förfärligt ut. Gigajött. Jävlar. Gigajött. Jag vet inte, jag tycker att det här var allt gravel i Esbern. Ja, du ska byta den. Allt du ska få. Ja, du kan skotta allt gravel. Ja, du ska byta den nu. Hej, du har gunpad. Jag läser en gunpad. Ja, jag ligger en pin på mig i kisten. Okej. Attach... nu. Jag ska lära dig bara kisten för det. Här är några system i vår kisten om du lakar jag bara random. Ta där system, men nu är det system och hinna. Tvall, det är fint. Pjörsystem. System för position. Det är hardcore robots. Jag vet inte helt hvordan det finns en god. Men vi tar en shitload av. Wait, Kanske det finns en, jag vet inte. Ja da. Hej, vad känner vi skulle få för några NPC med det? Ja, jag ska finna inklusive just det. Så lika... Kreatin shit. Det är som just like gravel. Hey! Esbern, det finns en späka till det. Tack. Orstig... Again, you have it? What to see what I have? Jag hickar Eva. Vad kan du inte känta vi gör? Tutsche? Ja, men hur ska jag hitta? Smith. Troy. Mycket sharpness 3. Särskilt jag inte att börja späka, skifta när det är mycket. Okej. Men du kan ska bruka späkan bara bråda allt det gravel i allt slash du ska ha det. Så förfärligt ut. Så förfärligt, ja. Jag ska bara 2 flintar det. Jag alltid fann en. Det var en rätt. Jag är värt 2. Ja, jag vet inte hur jag skulle bara gå det väck. Du får flippa och shoot. Think, man. There's no need to feel down. Are you flittering? Wait a minute. Are you flittering? No. Hey, Kacker. Det är så mångdags. Och tjata. Godnatt. Och kack. Ja, Kacker var det. Cake, you can never have enough cake. Nu mag lite svea. Jag har suttit... Nej. Så har vi ett touch och flint.
Esbern där och absolut gröna. Wow, tack. Nu var inte bara fjärde. Okej, 3 bönor. Vi är en känt ansvar. Kom. Hej. Okej. Är det några du kan trä? Ja, visst Det är inte. inte trä, men det här var Jag får trä. trä, jag bor på pinne. Åh, tack. Ja. Getting wood, yay! Fick ett achievement. Oj, ja. Tack för det, Levi! Du gör så, fick ett achievement! Oh shit, Jag får son! få achievements av nýggju crafting table. Done. Hey, come shift! Come shift! Where the hell did it go? Det var inte rätt, ganska språngstad. Jag ligger rätt där nu. Men kan det där ratta? I don't know. Esbern är flyttat rätt. Oh. Det var inte faktiskt. Vad ska vi? Okej. Täppetjocken, ja. Alright. Now where you Get at, this chickens? som att dansa. Okay, 2 diamond armor, huh? Och förstår jag att det som är halt... Important, vad som har stavat här? Cat? Important. Important. N-P-O-S-T. Yeah. N-T. Important. Silly Esbern. You're doing it There we wrong. go. Så låter det sån här clown. Ja men hickat the captain, alltså han har style. Ska vi fixa huset istället för att ligga med nu? Jo, men ska vi se Esbern hur man pippar showen ut. Stäcker jag till. Shit, det är så där. Ska man så måste man Esbern här. Jag lever kommer in rätt. Esbern och Gastul. Cheers up. Oh, you cheeky bastard. Excuse me, jag spurt pengar, Joko. Jag får pröva enchanta fiskar. Man kan enchanta armor. Man kan inte enchanta tron. Man kan enchanta pickaxe och armor och allt möjligt. Jag är inte på Så det går klart. Du snäcker. Hur du kunde? Jag vet inte vad som är just det. Jag vet inte hur sitta finns det. Wait, where did all my money go? And it tell I som blir level där. It's all toker. It's all got toker. Det tror jag är så. Tänka. Jag fick ett till för när jag